Jaha, då börjar vi gå på Lilla Gruvdammsrundan, Sala. Grillplats. Bryggan man kan fiska ifrån. Och så ska vi gå åt det hållet. Liten grill. Och många som fiskar här i den här sjön. Där. Nu tänkte jag bjuda på en vandring över den här bron. Lite blåsigt idag, men inte alltför kallt ändå. Sjutton, arton kanske. Ser väl lite halvskrattig ut, men verkar hålla ihop än så länge. Där ser jag att ett fint vindskydd med bra utsikt. Grill. Två grillar till och med. All right. Kommer ut på en grusväg och sen är vi mellan två sjöar kanske man kan säga. Dit upp ska vi.